Välkommen till Svensk diktamen. Idag pratar vi om Sveriges moderna historia. Vi reser från 1800-talet till idag. Vi börjar på 1800-talet. Sverige var ett jordbruksland. De flesta människor bodde på landsbygden. Livet var enkelt men fattigt. Befolkningen var omkring 2,5 miljoner. Sedan kom industrialiseringen. Maskiner ersatte handkraft. Fabriker byggdes i städerna. Många flyttade från landet till staden. De sökte arbete i de nya fabrikerna. Befolkningen växte snabbt. Den dubblerades mellan 1800 och 1900. Bättre jordbruk gav mer mat. Medicinen blev bättre. Fler barn överlevde. Men livet var fortfarande svårt för många. Över 1 miljon människor lämnade Sverige. De utvandrade till USA. Detta hände mellan 1850 och 1920. De sökte ett bättre liv. De drömde om egen jord och frihet. Nu pratar vi om politiska förändringar. År 1809 fick Sverige en ny grundlag. Den begränsade kungens makt. Makten flyttades till riksdagen. År 1865 fick fler personer rösträtt. Adeln förlorade politiskt inflytande. Präster förlorade också inflytande. Fler människor kunde påverka politiken. Samtidigt växte folkrörelserna fram. Arbetarrörelsen kämpade för bättre arbetsvillkor. Frikyrkorörelsen samlade troende utanför stadskyrkan. Kvinnorörelsen kämpade för kvinnors rättigheter. Nykterhetsrörelsen kämpade mot alkohol. Folkrörelserna demonstrerade för sina krav. De startade bibliotek. De organiserade studiecirklar. Många lärde sig läsa och skriva. Mellan 1917 och 1921 kom demokratins genombrott. Alla män fick rösträtt. Kvinnor fick rösträtt år 1921. Det var ett stort steg för jämställdheten. Alla vuxna svenskar fick samma rätt att rösta. Sverige blev en demokrati. Nu kommer vi till första världskriget. Kriget började 1914. Sverige var neutralt. Men kriget påverkade landet ändå. Det var brist på mat. Människor fick ransonera. Efter kriget moderniserades landet. Elektricitet drogs in i hemmen. Bostäderna blev bättre. Många fick det bättre. År 1928 talade Per Albin Hansson om folkhemmet. Folkhemmet betydde trygghet och gemenskap. Alla skulle ha det bra. Samhället skulle ta hand om alla. Men 30-talet hade också mörka sidor. År 1931 sköts demonstranter i Ådalen. Militären öppnade eld mot arbetare. 5 personer dog. Det var en mörk dag i svensk historia. Det fanns också rasism i samhället. Myndigheterna bedrev rashygien. Människor placerades på institutioner. År 1938 kom Saltsjöbadsavtalet. Det var ett historiskt avtal. Fackförbund och arbetsgivare kom överens om att förhandla. Detta blev den svenska modellen. Staten blandar sig inte i löner och villkor. Fack och arbetsgivare löser frågorna
Kriget började 1913. Sverige var neutralt igen. Röda korset räddade många människor. Efter kriget började en ljusare tid. Mellan 1945 och 1976 gick ekonomin starkt. Denna period kallas rekordåren. Socialdemokraterna styrde landet. Välfärden byggdes ut. Arbetsveckan blev 40 timmar. Alla fick 5 veckors semester. Barnbidrag och pensioner förbättrades. Många invandrade till Sverige. De kom från Finland och Grekland. De kom från Jugoslavien och Turkiet. De arbetade i fabriker. De byggde bostäder. De hjälpte till att bygga landet. På 60-talet startade miljonprogrammet. 1 miljon nya bostäder byggdes. Städerna växte snabbt. Många fick moderna hem. Samtidigt förändrades kvinnors roll. Fler kvinnor började arbeta utanför hemmet. Daghem byggdes ut. Barn kunde vara där medan föräldrarna jobbade. Du-reformen gjorde språket enklare. Alla började säga du till varandra. Man slutade med titlar. Samhället blev mindre formellt. Kvinnors rättigheter stärktes. Fler kvinnor kom in i politiken. Nu kommer vi till 70-talet. Industrikrisen kom. Fabriker lades ner. Många förlorade sina jobb. Sverige gick mot ett informationssamhälle. År 1976 fick Sverige en ny regering. Det var den första icke-socialdemokratiska regeringen på länge. Nu pratar vi om 90-talet. Invandringen ökade. Segregationen växte i städerna. Främlingsfientligheten ökade. Men individens rättigheter stärktes också. HBTQI-personer fick fler rättigheter. Diskriminering blev förbjudet i lag. Nu kommer vi till den digitala revolutionen. Datorer blev vanliga i hemmen. Internet förändrade hela samhället. Sedan kom smarta telefoner. Artificiell intelligens blev en del av vardagen. Allt gick snabbare. Sverige är idag ett modernt digitalt samhälle. Tekniken fortsätter att utvecklas. Det här var Sveriges moderna historia. Tack för att du lyssnade. Vi ses i nästa avsnitt.